Hur är livet, Mr. Influencer? Influencer, det är farter. Ja, det är underbart det här. Du gillar att filma elände. Ja, det är det bästa. roligt. Gärna när man är svettig och sådär. Ja, du förstår exakt. Ja. Aha. Umeå då. Nu är vi på väg. Det är för jävligt. Pulkan är så jävla tung. Ja, hur känns det här då, Tobias? Nu är han i farten igen. Ja, skål. Nu har vi blivit upplockade här. Av Fasan från Sveg. Jajamän. Ta en sup det. Det blir roligt för dig att vara till fjälls med två nästan nykterister då. Det var ju någon som svek. Rädda mig. Rädda mig. Oj. Satan pojkar, det ska vi upp i. Hur känns det här då? Jo. Ja, du har inga känslor bak, förstår jag. Där ska jag upp på backen där. Ja, där kanske. Ja, vi ser. Det blir bra det här. Mycket bra. Ja, vi tittar igen. Fy fan. Oj. Ja, det är otroligt. Letar du efter något, Johan? Letar du efter något? Nej. Hacka lite. Det blir jättefint där. Ja. Vad har du att säga om det här då? Vi går framåt. Det var fint spår över kanten. Ja, jättebra. Lite hårt och bra. Ja, nästan. Vi har gått några kilometer. Ja. Fortfarande fint. Ja. Oj. Ja. Första dagen avklarad. Vi skidar kanske 6,5-7 kilometer. Men startar inte förrän 3 tror jag. Skidar över en sjö här med hyfsad motvind. Ingen radiosignal till stackars radion. Och min grop är inte alls lika fin som Fjällanders grop. Men köket är på. Mycket trevligt. Nu ska vi smälta lite snö. Och ta oss en liten supare här. Kanske få ta 2 extra till de här dödnickarna jag är ute med. Ja visst, han har en sån här gamskyffel och gamsnöskor. Och Stig-Helmer-jackan. Stig-Helmer. Ja, jämför med Stig-Helmer. Ja, men du har ju samma jacka som han i den här åka skidor i fjällen-filmen. Exakt samma. Ja, så filmar du nu också. Ja, det är klart jag Filmar gör. ju förnedring. Ja. Jag har varit klar, jag hade mitt tält drivet när ni fortfarande låg och sussade i era lilla sovsäckar. Ja. Då hade jag rivit mitt tält och var klar med allting. Ja, men Så sen kom växlar vi upp lite, jag och Tobias, och kom ikapp. Och om vi vann. Tobias vann till och med. Det är för att Jakob inte är här. Ja, det är underbart. Det är underbart. Ja, då börjar vi närma oss slutet av sjön, eller ja, det är väl någon jock. Åker längs. Får väl fixa upp namnet här nere. Jag kommer inte ihåg sån här skit. För mycket whisky. Fin skidåkning. Jag har väl gjort första milen på turen här. Det är fint här, eller vad säger vi? Ja, jo men det duger väl. Ja. Det är ju inte Kilsbergen. Eller Tivien. Men det duger. Det duger. Det duger, det vet jag inte.
Nej, så himla negativ. Nu kör vi vidare. Titta på dem vad de får slita. Jag däremot. Jag fixar till stighudar för topptur. Ser ut som skit där framme, men jag har fullängds stighudar. Så jag kommer bara kunna gå rakt upp där. Det är underbart. Det är inte lätt att vara så här smart som jag är. Bästa som har hänt mig. Jag hatar det där med att hålla på och glida bakåt upp och sånt där skit. Ja. Jag ska väl ta ikapp med och där, men det kommer inte gå några problem överhuvudtaget. Det kommer gå som en smäll. Ja. Och sol har vi också. Det är så himla tjusigt, va? Oj. Här skulle ni varit. Ja? Sitter ni i soffan istället. Som förlorare. Ja, nu lämnar vi skoterleden. Underbart. Hej Johan! Ja, det är inga problem det här. Jag glömma bort hur man gör saxsteg efter den här turen. Ja, det är lika bra att glömma dem. Klättra spikrakt uppåt. Som en bergskatt. Tack vare. Stighudar. Du åkte ju barnbacken där. Ja, men man behöver inte vara dum bara för att man har bra stighudar. Hörni, vad säger ni om omgivningen annars då? Duger väl. Nej, det är helt sjukt. Sjukt över det. Ja. Solen försvann. Jag hade tänkt att det skulle ligga en lag och dricka whisky och jobba på brännan. Ja. Det är bra. Jag kan ligga i tält och dricka whisky och inte jobba på brännan. Ja. Titta lite där. Här har vi en grop. Den är inte lika fyrkantig som Fjällanders. Där har jag alkoven jag ställer köket på. Och sen är det lite kaos i tältet nu. Lånar ju förstås bara ut tält där man har sig inkiksruta så man kan se om du håller på att fuffra där inne. Jag ska snart. Alltså, blir det föreställning då? Ja, det kan det bli. Men du får inte titta in. nej, okej. Ja, vi är tillbaka här igen. Ja, nu- Micke är så stolt, han vill visa här. Nu är det skitsamma så det här är inte mitt tält utan det är budgettält som Johan har Budgettält. Men jag vill inte gärna bränna sönder tältduken. För då måste jag skeda med Johan resten av den här veckan. Ja. Så att därför har jag liksom gjort ett litet vindskydd för primusköket här. Ja. Det är det. Ja. Fan vad smart den är. Har ni sett den någonstans? Jag vet inte. Jag har inte sett det någon annanstans. Nej. Men jag älskar ju avguden under Fjällanders som du gör. Ja. Ser allt han gör. Så ja. Fast Fjällanders är inget fel med Fjällanders. Alltså, det är inte det jag säger. Nej. Men... Hör du det, Fjällanders? Han gillar inte dig alls. Tycker du är tunt. Nej, jag filmade faktiskt precis att jag grät precis likadant. Ja, trevligt. Ja, jag skiter i det. Titta lite där. Du ska inte vara här. Det är en massa fjällrevar här. Jävlar vad konstigt. Nej, det är en vanlig rev. Lite vitare också. Den där käkar ju. Vi ska inte ha någon mat eller skit i yttertälten nu. Hörru, stick härifrån.
Okej, vi ska alltså ta en titt på det klädesplagg som Johan nästan hatar mest av allt på den här jorden. Jag älskar det mest av allt också. Det är ju Aklimas den här... Ja. Men de kan ju inte... Första gången jag köpte dem, då var den enfärgad. Sen kommer alla de här funktionsvarierade färgerna. Alltså, se hur den ser ut. Man ser inte klok ut i den. Det är snygg. Ja, men här har man lite så man kan kolla klockan, tumgrepp, man har röjarluva med sån här grej, man kan ha en sån buff runt halsen, man kan ha den bortfälld, man har dragkedja här som man kan Får du betalt av Aklima? Nej, jag säger att det är en väldigt, väldigt bra tröja som jag älskar. Men färgerna är ju... Totalt missbildade. Ja, det är spöstraff. Alltså, skulle jag få tag i den där designen, den skulle ligga väldigt illa till. Akta det! Okej, men förutom färgerna så är den fantastisk. Ja, du har också känguruficka här där man kan lägga snus och mobiltelefon och kanyler och annat som man behöver under dagen. Ja. Men då spelar alltså färgerna roll? Det är väl klart att färgerna spelar roll när det inte är enfärgat. Ja, alltså är det liksom en mode... Ja, men sluta! Ikon. Modeikon. Men titta på det här. Alltså det ser ut som... ut som en 5-åring har kastat pil på färgtavlan och som slängt ihop där. Det är inte klokt. Det luktar ju lite... Ja, jag ska inte säga det. Men det var en jättefin presentation av det där. Ja, men så ligger det till. Ja, okej. Skärp er! Gick den lätt bara för det. Dag 2. Så har vi gått i natt. Det var typ minus 13. Kanske lite småkyligt. Vi tältade precis vid kanten av en stor sjö här i en fjälldal. Och nu ska vi åt det hållet, lite Johan är på väg. Idag är det strålande sol, ingen vind. Ja, blir resten av turen så här då blir det bra. Men det blir bra oavsett. Nej, du tycker det är skit där? Jag tyckte det var bättre igår att gå för en 90 grader brant backe. Akta nu med den handrörelsen, den är inte bra. Inte bra handrörelse. Inte bra. Men sån är Tobias. Ja. Det är ju lite, det kunde varit lite med sol liksom, så man kunde ha tagit av sig helt så här, och gått i badbyxor. Ja. Inget är bra. Nej, men annars är det. Och så där ser det ut bakom. Jag släpper iväg dem lite. Det är ett jävla pratande. Vad händer med att åka i tyst andakt och titta på fjällen? Här det ska pratas. Om det ena och det andra. Lite bjäbb vill man väl ha, men oj. Det är bra för mycket. Han har någon som vill prata med honom på tur. Jag vill bara hålla käft. Förutom när det är läger och korta stunder när man retas med varandra. Ja. Det är därför Gud hittade på avstånd. Det är skönt. Ja, de håller fortfarande på det framme. Titta här. Man kan titta på dem där och hålla käft. Kan det vara någon kanske? Ja, jag vet inte. Ja. Så, nu är de långt framme nog. Hoppas bara inte de håller på och väntar in med och sån där skit. Jaha. Släppte man iväg dem för man skulle slippa lyssna på dem. Tro på fan att de inte ska vänta in en. För att dela med sig av allt trevligt de har att säga. När en annan försöker åka och njuta av naturen. Ja. Ja. Det är du som sitter på svaren. Ja, det kan vara så. Men jag tvivlar.
Ja, Micke, berätta om ditt perfekta liv. Sitter på en pulka. Televerket pulka, vet du. Som en kung. Mitt uppe på ett pass. Ja. Mellan olika fjälltoppar. Ja, så här bra kan ni ha det folk om ni är chefredaktör på tur. Och käkar nudlar. Ja, gourmetnudlar. Inte såna här vanliga såsenudlar. Med ett gäng galningar. Sämre kan man ha det. Ja, ja. Kan säkert ha det bättre också. Jag är tveksam. Ja, och Tobias, du känner dig pratsugen som vanligt? Mycket att säga. Ja, vad ska du äta då? Gourmetnudlar. Ja, ja, ja. De här nudlarna kommer från Matsmart. 20 stycken för... Ja, jag kommer inte ihåg vad det kostar. 100 kronor. Ja, men du bryr dig inte om vad det kostar. Det var ju smidigt att beställa hem. Fan, med en chefredaktörslön. Du skiter väl i sånt där? Ja, det gör jag i och för sig. Ja, ja. Ja, var det en god mat? Aldrig får man käka i fred. Nej. Fast jag satte ju inte igång och filma på grund av dig tyvärr. Utan det är ju på grund av den här, besten. Aldrig får man flasha i fred. Nej. Han väntar på att barn ska komma förbi så han kan visa upp sin härlighet. Jag börjar bara lufta ur byxorna lite. Ja. Du vill ha uppmärksamhet. Ja, jag hade kanske inte tänkt att du skulle filma precis. Nej. Man tänker ofta så. Det är ett misstag. Så jävla fint. Det är helt sjukt. Ja, nu åker vi i fjällskog här. Trevligt ombyte. Där kommer pojkar där. Marodören från Hägersten. Ja. Och fasan från Sveg. Det var en liten situation. Ja, berätta. Pulkan välte. Jag skulle försöka ta mig ner för en brand. Men det gick bra. Ja. Jag redde ut det. Medan du stod bakom och skrattade. Ja, jag borde ha filmat. Fick en jävla färsking jag. Och ni har ju missat hur mycket som helst nu. Och fy fan. Det är så himla hopplöst. Och snus i hela käften också. Vi slutar filma nu. Vet ni. Vilken jävla grej. Det är helt sjukt. Tänk att man får... Förlåt. Så där ska det inte se ut. Så där ska det se ut. Grenar och grejer. Vet ni. Jag håller inte på med sån här bak och fram. Hippity hopp och reggae och sånt där. Det är inte min grej. Där skidar pojkarna bort. Vi har tagit oss ner till... Oj, hjälp. Tagit oss ner till vinterleden här. Ingen har åkt före. Så jag tror att det blir en liten semester från semestern. Checka in i stugan. En kväll. Torka lite saker och ha det gott. Dricka whisky. Vi tittar igen alltså. Ser ni där borta? Det är helt sjukt. Bergssidan där. Kan det se ut så där ens? Oj. Har du en lillkniv med dig då? Ja, jag har lillkniv här. Det är bara en vanlig morakniv. Nej, du, vanlig morakniv. Det ser ut som en morakniv som man köper på liksom 49,90 på Byggmax. Det är det. Fällkniven kallar den morakniv. Vilket jävla svin. Morakniv är de bästa knivarna. Jaha. Ja, så är det. Morakniv. Ja. Morakniv. Säljs i hela världen. Ja, Jag tror den där fällkniven säljs i hela världen. vad tror du Anna Lind känner om det? Anna Lind?
Tyst! Stäng av! Stäng av! Ja. Nu är vi Du lyckas alltid förstöra. skidbackstugan är vi nu i alla fall. Alltid ska du förstöra. Inget P1. Alltså turen är bra, men det är inget P1. Bedrövad. Ja, nu ska vi göra lite låtsasköttbullar. Jaha, du ligger där borta och så missnöjd ut. Men det är ju fan vad det ska filmas. Jag säger vad du tycker om det. Jävla influencers. Ja, bra. Mer. Ja. Jaha, Johan. Glad, snäll, pigg, Ja. pigg som vanligt. Ja, jag vaknade upp av Tobias i morse vid 4-tiden. Han vände sig i sängen så mycket så jag trodde det var skadedjur. Jag vaknade upp i någon så här dimmig grej. Jag var tvungen att gå upp och titta vad det var för råtta eller något. Och sen har jag suttit uppe sån där så lyssnat på lite poddar, druckit kaffe. Så du har haft en bioföreställning? Ja, så har jag tittat på en lavin som jag tror har hänt. Ja, inte den där, men det som är bakom då. Ja, det kommer inte synas på. Men jag har haft det fint. Men du, jag vaknade också upp och trodde att det var någon råtta här inne. Men sen såg jag att det var du, så då somnade jag också. Ja. En annan slags råtta. Ja. Satt där och tittade på det med kniven i högsta hugg. Ett skadedjur. Funderade vart jag skulle skära först. Ja, natt 3 tillbringar vi i skidbäcksstugan. Vi tog en stugnatt helt enkelt. Och det var rätt skönt. Man fick torka upp lite och sova i en riktig säng. Och, ja, jag kände i alla fall att jag fick sova ut ordentligt. Så att nu är det dags för nästa etapp. Ja, här vandrar jag och Peter. För 8 månader sedan. Ser lite annorlunda ut. Fint som fan. Okej. Utförsfantomen. Ja visst. Stig-Helmer. Mannen med de magiska skidorna. Ja. Jag! Ja, nu kommer han. Det är bra att han får vara duktig på något här, Micke. Ja. Nu, där ska vi nå upp. Om vi inte vaknar upp till ett yrväder imorgon. Ja, den där fantomen. Han gjorde en vurpa här. Va? Vadå vurpa? Ja. Är det planerat? Ja. Det är bjussigt. Hur många gånger har jag åkt i kull? Det här var planerat. Jaha, 0 gånger. Hur många gånger har du åkt i kull? Jag vet inte. Men på det stora hela eller? Jag menar den här turen. Den tiden jag stod in i. Den här turen är allt som räknas. Dina stighudar. Man ska inte ha dem på utför. Nej. Det hörs på namnet, stighudar. De ska vara på när man stiger. Det här är Inte så, när man åker utför. det här är så djupt. Åh. Ja, där står han som en förlorare. Utförs Jesus. Men det hör till, man ska ramla ibland. Ja, det ska. Det hör till. Det är roligt om man kaxar upp sig och sen faller. Det gillar jag. Ser bra ut! Jaha Tobias, nu på kullen där du träffade Peter första gången. Det var inte första gången. Var det inte? Nej. Fan. Ja, då var det poänglöst då. Men det är en historisk mötesplats här. Ja. Närkingar, Hägerstenare och norrbottningar möts. Ja, västerbottning faktiskt. Det är västerbottning. Det är Ja. sant. Ja. Jag beklagar. Ja, här vi kom in trillande 11 på kvällen. Trötta som djur. Och ja, stöka till lite. Sen Ja. fortsatte vi mot Dallavard då. Levererade kaffe. Ja, det var bra. Mycket bra. Ja.
Fint att vara här igen. Kolla ut tältplatserna och sådär. Ja. Ja, vi är på väg mot pass där borta. Där någonstans. Jag föreslog att vi skulle slå läger innan vi började tappa så mycket höjd. För det finns inte så mycket att vinna, för det blir en kort dag imorgon. Där vi ska göra stigningen. Så jag bad om att vi skulle campa här. Så vi fortfarande har utsikt över alla fina fjäll. Och så fick jag en liten barplätt att slå upp på. Men pojkarna är lite mer trummättade än mig, så de vill ha snö. Oklart varför, men all kärlek är vacker. Ja, trevligt att få vara kvar på lite höjd och titta på allt det fina. Tobias, vad tycker du om de här barmarkstältarna i gruppen då? Barmarkstält där. Ja. Jag vet inte, är det sommarcamping som gäller? Eller? Ja. Jag är väldigt avundsjuk på din fina grop. Min grupp, ja. Det har inte jag. Nej, får vi sitta där som en sorg. Mm. Ja. Jag tänker inte titta på kameran, det är alldeles för ljust. Ja. Det är borta här då. Natt 4. Det var lite blåsigt i natt. Blåser fortfarande lite. Jag ser att det ristar i tältet här. Ser jag trött ut? Så ser jättemycket, men jag har vilat i alla fall. Och nu håller jag på att smälta det sista vattnet så jag kan fylla upp mina termosar. Jag ser inte superfräsch ut. Ja, men nu känns det bra i alla fall. Det är varm, det är torr. Ja, vad mer kan man begära? Ja, Micke, ge oss uppdatering. Vad händer nu då? Jag skulle vilja sitta här bara. Jaha. Resten av dagen. Ja. Solen. Ser du några bra tältplatser då? Ja, det går lite bra här. Mm. Men vi ska ju ta oss lite vidare. Vi har hittat ett på bron i alla fall. Ja. Alltså från fel sida, men det spelar ingen roll. Nej. Bara vi är över den här vattendraget. Så nu ska vi ta oss upp efter den här jocken. Eller ån eller älv. Stivkajukka. Ja, det är en jokka, inte en Ja, jock. det är jock då. Men okej. Nej. Och den ska vi ta oss upp för nu in i Skäbblepasset. Ja. Skäbbleskalet. Ja, man säger väl så. Ja. Men vi har några... Ja, vi är ganska snart uppe på Karlfället. Bara vi tar oss upp för den här åsen här. Det ser väldigt brant ut. Ja, men det kanske är där borta vi ska göra det. Jag tror det. Det ser ju faktiskt inte helt vidrigt ut. Det ser bara hemskt ut. Ja, precis. Hellre hemskt än vidrigt. Ja, som Hitler sa. Ja, sa han det också? Ja, Alltså, han har sagt mycket Hitler ja. genom åren. Ja. Det blir fint. Sol. Klistersnö. Underbart. Det är ganska blåsigt! Vad vackert!
Finns det hopp för din antifascistiska skyddsvall? Ja, en halv meter till. Ja, det tar sig väl. Vad tror ni då? Kommer jag få sura kommentarer av Fjäll-Anders nu? Duger det här? Ska jag ha en andra skyddsvall? Är den för nära? Frågan är många, Micke. Du har inte grävt in vallgrav ordentligt. Alltså den viktig också. Ja. Det är en ganska ynklig vallgrav. Dålig vallgrav alltså. Och där borta har han fortfarande på med sin leksaksspade. Den bästa leksaksspaden i hela världen tydligen. Sitter de med där på gräven? Så. Det blir en 2 dagars här. Så det är lika bra att göra ordentligt. Det ska inte blåsa så mycket. Men dragkedjan höll på att skramla hela natten. Och så sov jag igenom norrsken. Jag fick se pyttelite, men så somnade jag. Bedrövligt. Ja. Fan vad han gräver. Nu kommer jag behöva gräva mer också. Han kan ju inte få en bättre än vad jag får. Inte bra. Är du inte klar snart? Det verkar bra. Jaha. Då ska vi in i den. Jävla trevlig. Liten backe vi har gömt oss bakom. Ja, det är. Ser ni? Född på skidor. Det är ju så. Oj. Ja. Man vet ju vilken av de där grisarna man hade varit i den där sagan om vargen och grisarna. Jag hade varit han med stenhuset. Titta bara. Tjusigt. Och där två. De är någonstans där borta. De är ute och nöjesåker med en sån annan bygger sitt bo. Det kommer bli en fin natt. Jag tror att det kommer märka vind alls. De andra två dock. De går illa. Det är riktigt illa. Titta här bara. Ja. Riktigt stadiga grejer. Lättja tycker vi inte om. Det känns fint att folk arbetar fortfarande i det här landet. Inte alla bara roar sig och håller på att köra skidor och klantar runt och sådär. Men vad säger du Johan? Vad är det här för någonting egentligen? Det är en
Oklart med vad dock, men någonting är det i alla fall. Tror du att det här kan duga till dig? Vad säger du Tobias? Skulle nog kunna gömma oss i solgropen här. Det låter som att det kan duga Johan. Ja. Men du måste gräva lite till först. Ja, men det ska jag göra så att bromsen måste ju också vara med. Annars så kommer det bli kaos. Exakt. Du vill i alla fall snömurskampen och vallgravskampen. Jag har inte sett hur det här kommer påverka via cykel om man bara ger upp eller om man ska värre. Har du några kommentarer? Kanske lånar din Biltema och sparar. Hopp, ja det mycket. Vill du ha en lägesrapport? Vad händer nu då? Ja, vi fick lite ved av våra snälla grannar här borta. Mm. En skum som hade en liten stuga, eller har en liten stuga uppe på fjället. De trugade på oss kaffe, ostmackor. Det var någon som var så här oartig och vägrade äta kött så att vi nästan utkastade, men det gick bra ändå eftersom jag åt. Och dammsugare. Och väldigt trevligt sällskap. Och så trugade de på oss ved också. Så då... Nu har vi sån här brasa. Där är han. Och vem var det egentligen som vann mursporten här då? Du vill alltså hävda att det är en sport? Ja. Det är inte Det bara var dumhet. Bror Duktig som vann. Han byggde det stabilaste huset medan vi andra var och lekte. Byggare Bob / Bror Duktig vann snömurskampen. Med råge vill jag ändå säga. Och så byggde jag en liten grotta här, eller sittbrunn här som vi kan vara i med. Så kallad solgrop. Fick lite hjälp av den minst slöa grisen. Och den som har störst spade. Ja, men den vinner du. Och så sitter Tobias där borta för han är väldigt rädd för rök. Gillar inte det. Förpestar vår friska fjällluft. Ja, det var alldeles för mycket frisk fjällluft. Ja, men fin dag. Kräftstadiet är tilltagande. Du har något under ögat där. Ja, där va? Ja, jag vet inte vad det är. Det är väl AIDS, cancer. Ja, men vi har det bra. Ja, mycket bra. Fast Peter är ju inte här förstås. Nej, det hade ju varit ännu bättre. Nej, nu måste jag ägna elden lite uppmärksamhet. Det kommer inte hända någonting nu bara för att du håller på och filmar. Nu kommer jag skärpa mig. Titta, lugn och fin. Lugn och fin. Satt på 4. 2 par har jag där. Oj. Yeah! Det kommer inte hända någonting. Ja. Här är vi Yatzy-esset. 26 då. Kör på känsla. Yatzy-Jesus. Tyst med det. Var det 26 eller? Ja. Smöckigt. Det kommer inte hända någonting säger jag. Det är lugnt. Oj. Dödligt. Dramatiken. Oj. Yatzy. Ja, morgon. Jag vaknade upp lite tidigt och känner mig på hugget så jag håller på river lite innan de andra. Ska jag pipa iväg före in i syderskalet och sätta mig och götta mig medan de kommer på benen. Vad säger du för något? Hur går det med snöpinnarna? Ja, det går bra. Man kan köra med skidorna som ett spett. Ja, då river vi lite ner. Jävligt.
jag filmar. Men det är en kanondag. De andra var lite trötta på morgonen så jag piper in i skalet själv. Och lägger mig där och väntar. Det är trevligare att vänta på ett nytt vackert ställe än att titta på dem när de plockar tält. Det är bra när man kan göra så. Då kan jag skida riktigt långsamt och titta på allting. Ja, det är sjukt. Tänk att man får med en sånt här. Det är nästan som att bli salig. Ja, jag ska vända på kameran och visa lite. Näst sista dagen. Vi får ner från dalgången och la oss på någon platt nära Vindelfjälls. Nej, jag är fan sover fortfarande. Nära älven här nere. Ja. Så idag har vi 1 mil eller något att skida. Och sen ska vi lägga oss nära bilen. Ja, man börjar bli lite märkt av all sol här uppe. Huden är lite småtrasig. Ja, men det är ganska fint här också. Där har vi någon liten klippa man kan titta på. Och det är ganska kallt i natt. Kan det ha varit neråt 15. Jag var till och med tvungen att stänga sovsäcken. Ja. Nu ska jag koka kaffe. Ja. Pojkarna ska åka upp på den där. Det blir fint. Men ja, jag tar det lugnt här nere. Jag hittar en liten sten jag kan luta mot. Ska jag lyssna på radio? Kan jag koka med lite kaffe och sådär. Lite sur på mig själv. Jag visste att jag skulle stanna där uppe. Och sen åkte kapp då. Men jag vill inte vara otrevlig så jag hängde med ner. Vi är så nära slutet så man kunde ha gjort lite som man velat. Då hade jag kunnat vakna upp i skalet där idag och skida i kapp eller ja, man har ju täckningar ner liksom, så det hade gått att styra upp så hade jag kunnat tagit mig till Ammarnäs och mött upp vid fjällstationen vid avslut eller skida till där de ska sova. Det blir ingen riktigt vettig dag av idag. Vi har 7 kilometer att skida. Då hade det ju varit härligt då, men solig morgon i skalet. Lite besviken på mig själv att jag inte gjorde vad jag visste var rätt. Men man lär sig. Men det är ju fint att sitta här och titta på ett fint berg och 2 prickar som tar sig upp också. En väldigt fin tur. Ja, och det är väl lika bra att vi avslutar videon här. Vi ska skida 7 kilometer ner, lägga oss på någon liten myr ovanför den här sjön vi startar vid och sen dagen efter så vaknar vi upp och borstar av oss och slänger ihop allt och sen ner till bilen. Så tack för den här gången, gott folk. Simma lugnt.